Hej och välkommen till IAB Sveriges film om olika kreativa lösningar som man kan använda sig av gällande online-video. Reklamfilmen har under tv-eran inte förändrats så avsevärt mycket. Från Mad Men-tiden till för några år sedan så följde den oftast den klassiska dramaturgiska uppbyggnaden. Den enda stora distributionskanalen för reklamfilm var tv-skärmen. I samband med att mer och mer rörlig bild konsumeras online och på andra skärmar så skapas det nya fantastiska möjligheter för evolution av reklamfilm. Den mest basala anpassningen som man kan göra med en reklamfilm är att producera den utifrån de enheter och media som den här reklamfilmen kommer visas på. Är det exempelvis så att reklamfilmen ska visas i mobila enheter så kan det vara fördelaktigt att jobba med vertikal video, det vill säga producera filmen i stående format. Tänk på att vara tydlig i briefarbetet till era byråer med vilka skärmar kampanjen och reklamfilmerna avses att visas på för bästa kreativa utformning och anpassning av format. Online-video konsumeras lika aktivt under dygnets alla timmar och en stor del av denna konsumtion sker utanför hemmet. På olika transportmedel, på jobbet, när man är på språng helt enkelt. Ibland har man inte ljudet på. Och är man på språng så kanske man inte heller har 100% fixering på skärmen. Där finns det två enkla knep som kan förstärka kommunikationen. Att arbeta med textning. Att loggan är väl synlig under hela visningen. Det finns många undersökningar som påvisat att exponeringen av loggan ökar reklamerinran kraftigt. Ibland vill man bara visa filmen, men ganska ofta vill man gärna slussa konsumenten vidare. Antingen för att erbjuda mer information eller för att de enkelt ska kunna genomföra ett köp. Med online-video kan du addera en så kallad call-to-action-knapp och ge användaren en möjlighet att enkelt klicka sig vidare direkt från reklamfilmen, under eller efter, och på så sätt förbättra resultaten på din kampanj. Online finns det fantastiska möjligheter att jobba mer datadrivet med sin kommunikation. Man kan arbeta effektivt med differentierade budskap, riktade till nischade målgrupper. Varför jobba med samma utformning och text när du kan anpassa båda delarna utifrån olika målgruppssegment och sedan visa den rätta filmen till den relevanta målgruppen? Ett annat sätt att jobba med reklamfilmer är att berätta en historia där man med hjälp av targeting ser till att målgruppen exponeras för olika reklamfilmer i en viss ordning, så kallad sekventiell styrning och storytelling. Ett ytterst effektivt sätt att sticka ut från mängden, om det görs rätt, är att jobba med reklamfilm som tittaren kan interagera med. Om man lyckas så kan man verkligen få sin målgrupp att både engagera sig och på så sätt komma ihåg kommunikationen mycket bättre. Men här vill man gå försiktigt fram. Man får akta sig så man inte förstör användarupplevelsen. Det är viktigt att det upplevs som relevant för filmen och budskapet och verkligen adderar värde för tittaren. Vi hoppas att denna film gett lite större förståelse kring några av de kreativa lösningar som finns att tillgå för online-video. Vi ses!